Finstorpsdammarna ovanför Kågeröd. Skitnära nu. Vi är skitnära nu. Kommer första sjön här till... Fågeldammen. Det är inte Fågeldammen nu. Det hör jag ifrån. Är det? Här till höger så ser vi Fågeldammen. Vad säger du? Är det is? Det är... Kolla! Hallå! Det är is. Sluta. Det är is överallt. Hela. Parkera här borta. Ska vi se om vi kan. Det är snart fan tajt till pimpla istället. Det är is överallt. Det är helt sanslöst. Idag går det fan inte ens fiska. Detta är inte... Är det is idag? Då blir det inte mycket fiskande. Vi ska gå ut och titta hur det ligger till. Ja. Nu kastar vi nycklarna. Ska vi se här. Ja, det som jag sagt, det är is. Och åter is idag, det trodde inte jag. Jag trodde faktiskt att det skulle gå. Vi lägga ner direkt. Jag trodde faktiskt att det inte var så kallt här uppe, men tydligen så är det. Ja, så kan det vara. Här har vi lite så här, men ja. Så är det när man ska göra någonting. Tyvärr, som ni ser i bakgrunden så är det är is över hela Finstorpa där man har. Och det är någon som har slängt ut ett vetraj här. För att känna hur det är. Men det är kört. Det blir ingen fisk idag så vi får väl gå en liten runda. Så jag vet inte. Vad tycker du, Tim? Ja, vi fiskar. Ska du pröva fiska i detta? Nej. Det går inte. Jag tänkte gå ut på ett plats. Nej, det ska du inte alls heller göra. Nej, det var märkligt. Ja, så kan det vara. Man kan bli riktigt förvånad för jag trodde faktiskt att det skulle vara dags att fiska nu. Vi som var så laddade för det. Ja, men så kan det vara. När inte haspen är på. Det är inte mycket att göra här ju. Utan att... Där kommer vi igenom. Detta har frusit till ordentligt. Det kan vi glömma att fiska idag. Ja. Det är tjock is då. Igen. Ja, nu kör vi väl vidare eller vad? Det är skittjockt. Ja, men ska jag åka skridskor? Ja, vad ska man säga om detta? Så är det ibland, man får ta smällar. Helt otroligt. Nu sitter vi så bilar och käkar upp allt vi köpt och sen åker vi hem. Är du sugen på någonting nu? Ja. Bilen nu och käkar lite godis, dricker en pucko. Ja, jag vill inte vara ett pucko. Ja, men det är vi inte heller. Det var den fisketuren. Det var lite för tidigt. Detta är en gammal trotjänare pucko. Säg inte vad det heter, stopp. Pucko och det är vad heter choklad på färdig på flaska. Det har funnits i sen jag var liten nu så den är jättegod. Och det är ett måste när man är ute och fiskar och pucko med sig. Men Tim har någonting annat här, vad har du?
Du har... Han kör med mer. Det är också inte fel alls. Så dricka den här. Du ser, skaka lite så va? Du hade redan skakat den. Ja. Dricker den. Jag har inte sugen på choklad. Åh. Ja, du har 3 till att dricka upp. Nej men kan spara lite.